Pesan Goryeo Gilhar. Serni dan Har. Serni Minfar. Ya. Sahara min tabla semi yang komero escriba saker ting. Oke, firsta iska protaon al sifrur. Al sifrur. Oke. Plural R sifai etal and sifar LR LR sifru. Oke, baik filna dan malandasa. Your name. Jadi itu sword lah. Jadi tinta po Andres Prok on the Finns filna dan po dan har. Finns filna dan nalandesa po Arabiska til eksempel eller Amhariska eller Finns filna? Sifrur, sifrur betyder att 1, 2, 3. Jättebra. Och mental betyder att när jag läser den 14, den 15. Bra, jättebra. Okej, siffror består av 0 till 9. Inget mer. Ja. Okej. Men tal kan bestå hur många som helst att kombinera dessa siffror. Ja. Det är den som är skillnaden. Okej. Så till exempel om jag skriver 9 är tresiffrigt tal, det är tre siffror, men består fortfarande om de siffror som vi fick. Okay? Så man kan skriva 987 som 907. Alla fattar? Ja, jag fattar. Mm. Andra då? Kan du säga igen, ursäkta, jag fattar inte. Nej, jag säger igen. Jag repeterar. Till exempel, jag har 25 till exempel. Jag kan skriva egentligen den är bara 20. Plus 5. Okej? Okej. Aha. Yeah. När räkna? Samskarekna. Och den heter expanderad form. Utvecklad form. Det heter den här utvecklad. Form. Okay. Även den här är också heter utvecklad. En gång till. När ni ska prata, ni ska göra den närmare. Jag hör inte. Utvecklad, ja. Ah, utvecklad form. Vad bra. Okay. Vi ska prata också om platsvärde. Platsvärde. Ska bara gå ner. När det platsvärde till exempel vi har 987 igen. Så om jag säger den här 9 är 100-tal. Okay. Den heter 100-tal. Så den här har värden 900. Och den här är 10-tal. Då har den värde 80 som ni ser här.
Och den här sjuan är ental. Den här värde är sju. Frågor hittills? Frågor? Nej. Okej. Den som vi går igenom i den här kapitlet handlar om naturliga tal. Okay. Den naturliga tal är den som man har börjat använda när man började räkna som barn. Okay. Så alla naturliga tal från ett till evighet. Okay. Det är den som vi kommer att prata. Noll kommer att prata mycket också. Men det inte ingår egentligen i naturliga tal. Men på grund av att vi ska använda den mycket. När vi, till exempel 10, 20 och sådana. Så vi, jag skriver noll också. Men man räknar inte med noll när man är ung. När man är barn. Man säger 1, 2, 3. Inte 0, 1, 2, 3. Men så är det. Men vi skriver noll här. På grund av det bara. Okej. Vi har fyra räknesättet. Fyra räknesätten. Vi kommer att använda bara dessa fyra. Kommer ni ihåg hur vi räknar? Vad använder vi när vi räknar? Noll. Ett. Nej, hur, vad, till, jag kanske nu. Räknesätt, det sättet att räkna. Vi använder addition. När vi räknar, vi adderar egentligen. Eller vi subtraherar. Ja. Subtraktion. Och vi har multiplikation. Division. Och vi har division. Okej. Så jag vill att ni måste veta vad det här, detta i ert språk. Så när vi slutar så jag vill att ni går till Google Translate eller vad den var. Och lära den i ert språk. Okej. Just nu ni får skriva. Arabiska vet jag redan, men det är inte bara arabiska talande som är här. Så det är jätteviktigt att ni måste veta vad det innebär. I addition, vi använder den här beteckningen som en plus där. Då använder vi i vardagen den här ordet plus. Jag kommer att växla att säga addera, addition, plus. Jag kommer att växla det. När vi räknar så använder vi ordet addera. Så vi ska addera. Okej. Och svaret heter summa. Okej. Så om ni ser summa, ordet summa, det handlar bara om addition. Okay? Den som vi adderar heter term. Adderar med term. Är lika med summa. Är ni med? Ja. Okay? Om jag skriver 2 adderar med 5 är lika med 7. 2 är en term, 5 är en term och 7 är summan. Alla fattar där? Ja. Jättebra. Okej. Nu ska vi titta på subtraktion. Nakus. Okej. Man använder i vardagen minus.
Den här är beteckningen. Och sen vi har subtrahera heter den. Vi subtraherar och sen svaret heter differensen. Differens eller skillnaden. Okej, så dessa är jätteviktigt att ni måste kunna för att skriva, för att räkna med subtraktion. Så vi har subtraherar, subtraherar med term, är lika med differens eller skillnad. Okej, så om jag säger skillnaden mellan 10 och 3, så det betyder 10 subtraherar med 3 är lika med 7. Så det här är term, det här är term, det här är differensen eller skillnad. Okej? Ja. Nu ska vi titta på multiplikation. Multiplikation. Man använder olika här, men i Sverige använder vi den här punkten. Jag vet att i andra länder man använder decimalpunkt. Det gör vi inte i Sverige. Vi använder punkten såna här, lite upphöjd punkten, som multiplikation. I andra länder man använder den här. Eller den här. Men i Sverige den här som vi kommer att använda. Okay? Men om ni skriver på det här sättet och det här sättet, det fattar jag. Men jag hoppas att ni kommer att använda även den som vi har i Sverige. Så därför att ni kommer att läsa mer matte. Kanske det inte jag som blir lärare, så den vet inte vad det handlar om. Okej. Okay. Så här använder vi ordet multiplicera eller gånger, säger man. När man multiplicerar så gångrar man. Så heter det multiplicera. Så. Och sen har vi svaret blir det produkt. Okay. Svaret blir det produkt. Okay. So, och det här, när man räknar med multiplikator, vi har faktor. Multiplicerar med faktor. Är lika med produkt. So, om jag har produkten av 5 och 6. Det här är en faktor. Det här är en faktor. Det här är en produkt. Fråga hittills. Fråga? Nej. Okej, okay. Då går vi till division, lite mer komplicerat. Det beror på varifrån kommer du. Så det, i Sverige så använder vi antingen den här, eller den här, eller den här. Så vi använder tre stycken i Sverige. Så vi har så, punkt, punkt. Och sen vi har streck där, och vi har snedstreck. Andra länder använder dessa. Så, andra länder använder dessa. Det spelar ingen roll som sagt igen vad ni använder. Men jag kommer att lära ut det svenska sättet också. När vi kommer till det. Okej? Okay. Så har vi det ordet som ni måste kunna här. Är division. Vi delar.
de la KLR med. Och vi har dividera. Och vi har svaret direkt kvot. Okay. Och det är viktigt här nu. Vi ska ha också ordet säljare. Och vi har nämnare. Okay. Så vi har säljare. Och sen vi har nämnare. Så säljare där uppe. Och sen dividera med nämnare. Så får vi som heter vår. Till exempel, jag har 15 delat med 3. 15 är säljare. 3 är nämnare. Och 5 är vår. Frågor? Det är spännande. Vi ska titta på större än. Och sen mindre än. Okej, större än använder vi dessa. Den här. Okay. Så om ni höjer upp. Ser ni min hand? Ja. Okay. Höger. Om ni höjer upp höger. Så den här är vänster. Den här är större än den här. Okay. Så. Och tvärtom. Den här är mindre än den här. Okay. Mindre än är tvärtom. Så till exempel, 4 är större än 2. Okay. Och här är 3 är mindre än 10. Nick, yes. Min kompis heter Aida. Hon pratar med dig. Att ringa igen till henne. Okej. Okay. Gick hon tillbaka, Anna? Och även Manal gick ut också. Jag ska göra en gång till. Hon inte Manal. Hon har problem. Problem, okej. Okay. Okej. Okay. Nu har jag gjort det igen. Så tar vi... Vi går tillbaka här. Så 4 är större än 2. 3 är mindre än 10. Så till exempel 10 addera med 2 är större än 6 addera med 3. Är ni med? Okej. Och sen har vi... 10 subtraher med 3 är mindre än 6 multiplicerar med 3. Så det här är 12. Det är det större än 9. Här är det 7. Det är mindre än 18. Okej. Okay. Nu har jag gått igenom allting som vi skulle gå igenom. Så enligt planeringen. Enligt planeringen till tisdag. Ni ska vara klara för
Sedan, jag skriver här, sedan 7-13, uppgifterna 1-39, och sen sedan 14-20, uppgifterna 42. Den läxa? Det är inte läxa. Det är upp till dig om du vill göra det. Nu? Det är till tisdag. Tisdag. Ah, tisdag. Okay. Ja. Därför på tisdag, jag kommer att fråga om ni har frågor. Om ni har inga frågor på tisdag, det betyder att ni har inte gjort någonting. Om ni har frågor på tisdag, det betyder att ni har jobbat med detta. Eller hur? Ja. Precis. Så vi ses på tisdag. Det är samma sak som vi har gjort idag. Jag kommer att ringa upp er eller ni kan ansluta själva. Lycka till med uppgifterna. Tack för idag. Okay. Om ni har frågor, lärcentra och fokus. Okej. Tack så mycket. Hejdå. Hejdå. Safa? Mama! خليكي معي دقيقة بس لشوف مامي صفاء دقت لي بس لشوف هاي ماشي ثواني Mama,